Så, då ska vi även köra main break random så att säga. Live, och jag har lagt in alla lagen här och namn som följer. 30 sputs. Kul att du lyckades fylla en team random en gång. Det har funnits liten efterfrågan, det var lite kämpigt men det gick ju till slut. Klistra in den. Och klockan är nu 18:22. Ja, det stämmer ju. Lycka till. Three times. Kopierar vi. Och klistrar in. Där har vi era lag. Det går jättebra att byta ända fram till klockan 8 om ni vill.